Hej, Max Persson här och välkommen till min introduktion till onlinecoachning. En tjänst som jag erbjudit och förfinat under flera år. Jag tycker verkligen det är hur roligt som helst. Men jag tänkte ge dig en liten inblick i hur det faktiskt går till och vad man kan förvänta sig och allt vad det är. Vi jobbar med en gång. Online coaching är någonting jag har erbjudit sedan 2013. Tidigt 2013 så började jag jobba med de första spelarna. Det har varit från till sen dess. Under de senaste 2-3 åren har det verkligen tagit tag. Det har hänt en hel del där, vilket jag tycker är superkul. För jag tycker det är roligt att arbeta med online coaching. Jag tycker det är ett intressant sätt att arbeta och göra golfen lite mer anpassad för spelare på alla nivåer och allt vad det må vara. Och det finns en liten tillgång till tränare över hela landet egentligen för dig som golfare. Och online coaching kan ju låta ganska svårförståeligt, vilket jag förstår, vilket jag köper, eftersom vi är vana vid att mycket av coachningen vill ha i golf eller vad det nu må vara. Det ska ske face to face, eller det ska ske i en lektion eller i en grupp eller något liknande. Självklart kan online coaching aldrig riktigt mätas eller jämföras med en vanlig lektion där jag har dig precis fysiskt bredvid mig. Men det finns mycket vi kan göra med online coaching, och det är lite det vi kommer in på idag. Dels vad man kan förvänta sig, men också hur processen brukar gå till och de olika nivåerna som finns. Idag erbjuder jag online coaching med ett par olika inriktningar. Vi har den rena golfdelen, vi har den rena mer fysiska delen, eller som förbättrar de fysiska förmågorna. Vi har golf och fys kombinerat, där vi helt enkelt egentligen blandar ihop de två första och gör en helhetslösning i den mån som funkar absolut bäst över nätet. Och egentligen alla tre är ju väldigt tydliga för vad de ska göra. Vi har en som ska hjälpa dem med golfspelet, vi har en som ska hjälpa dem mer med fysen, och en som ska kombinera båda delarna. När det kommer till just golfspelet så är det liksom hela spelet i sig. Och vi kommer in lite senare på exakt hur vi går tillväga där, men det är ingenting som egentligen lämnas åt slumpen. Det är klart, lite beroende på vilken del på året vi arbetar, kanske vi inte kan göra så mycket på träning eller så mycket chipträning, men vi kan i alla fall göra det bästa vi kan. Så där är liksom allt när det kommer till golfen inkluderat. Där kommer jag hjälpa dig med teknisk analys, jag kommer hjälpa dig med drillar du ska få köra, jag kommer hjälpa dig med träningsprogram som är en stor del av coachningen, men vi kommer också diskutera mentala delen, vi kommer också titta närmare på spelstrategi och så vidare. Så vi kommer liksom låta successivt det byggas upp och bli en stor del av ett stort samarbete, kan man säga. Den fysiska delen är lite åt samma håll, eller väldigt mycket åt samma håll, men vi tittar naturligtvis på fysen, så där kommer vi göra en utvärdering av de fysiska förutsättningarna idag. Lite blandat mellan TPI och lite annan kunskap kommer vi sen att bygga eller med hjälp av video och träningsprogram, bygga träningsprogram för dig även där med olika inriktning, dels vad du behöver, kombinerat naturligtvis med i våra diskussioner vad det är du vill göra. Alltså vill du röra dig bättre, vill du rotera mer och alla de här delarna. Så att egentligen använder jag samma sätt jag jobbar på golfdelen, använder jag också i fysdelen för att helt enkelt veta att vi är på rätt väg, vi sätter mål på samma sätt och så vidare. Den kombinerade delen, den kombinerar naturligtvis de två första delarna. Så vi kommer göra utvärderingar både på fysen och på golfen. Vi har en helhetstänk i golfen naturligtvis, okej? Vi tittar på allt i golfen, inga konstigheter där. Men på samma sätt kommer vi också försöka få in fysen och kunna jämföra lite mellan golfsving och fysresultat. Vi kan se egentligen hur det hör ihop, vilket är väldigt, väldigt intressant. Och helt enkelt försöka ur den synpunkten kanske försöka motivera oss själva ännu lite mer till att träna och spela ännu bättre. Där har vi de tre olika varianterna av online coaching som jag erbjuder. Därtill har jag också det jag kallar för videolektioner, där jag helt enkelt bara tittar på det tekniska av en golfsving till exempel. Men utan tvekan är det online coaching som är absolut mest populär, och det är också där naturligtvis som jag har sett störst resultat med, eftersom jag oftast då jobbar med en spelare under 2, 3, 4, 5, ibland till och med flera månader än så, för att hjälpa spelaren framåt. Och det är ju egentligen det coachningen är. Det är en längre process skulle man kunna säga, medan en videolektion blir mer, okej, jag gör en analys, jag ger dig drillar, vi återkopplar och ser hur det går, och sen går vi vidare. Men alltså online coaching ger oss en möjlighet att egentligen ha en lång process, och där vi kan titta närmare på verkligen alla delar, men också en möjlighet för dig att kontinuerligt hålla kontakten med mig, ställa frågor om allt från träning till strategi till saker du upplever på golfbanan, och få direkt feedback av mig. Och det gör ju någonting helt annorlunda, och det är där jag tycker coachningen passar så bra in, för jag blir verkligen en coach för dig och ditt golfspel, och jag vill verkligen hjälpa dig och coacha dig framåt mot dina mål. Så det blir lite mer av en lagtänk där jag hjälper till med allt som kan tänka sig kring golfen. Det tycker jag är väldigt, väldigt roligt, och det är också uppskattat av spelarna som genomför online coaching. Så låt oss gå vidare och titta på hur man påbörjar online coaching, men också hur vi genomför online coaching rent praktiskt. Så
Det finns egentligen två sätt vi kan börja online coaching tillsammans med mig. Du kan gå via mina sociala medier eller via mail och kontakta mig och skriva vad du är intresserad av, vad dina mål och tankar och idéer är. Allt det här. Jag uppskattar, vilket är intressant att höra precis vad du tänker, vad dina mål är, alla de här delarna som är så intressanta och som vi sen arbetar ut efter. Vi kan också gå in på Golfway där vi hittar Max Persson under coaches, om man inte hittar mig på framsidan. Vi kan klicka oss vidare på flera olika sätt till Max Persson, men vi klickar till Max Persson och så går vi ända ner. Och där har vi också coaching, vill jag minnas, när jag ligger på. Jag ligger inte på coaching. Längst ner har vi lektionspaket, och här har vi den andra lösningen, eller den andra lösningen på Golfway. Det är att köpa större paket, och vi ofta har 3 eller 6 månader, vilket brukar vara, jag tycker om att arbeta minst 3 månader, för då har vi verkligen tid att lära känna varandra, utveckla och verkligen ta oss an hela golfen. Men självklart finns det möjlighet att arbeta 1 månad eller 30 dagar, 2 månader, 4 månader, 5 månader, så här. Så att den möjligheten finns, och då kan man också ta kontakt med mig. Så antingen Golfway eller direkt kontakt med mig för att boka in att liksom, vi vill köra, vi ska hitta ett samarbete för det här. Och självklart är det så att du har en massa frågor och sånt innan vi drar igång, så funkar det alldeles utmärkt att ställa dem innan vi ens börjar, så att du känner att okej, jag har svar på mina frågor, jag vet vad det gäller, vi kör på det här. Okej, när vi är överens och vi påbörjar vår online coaching, då finns det ett par steg vi måste påbörja innan vi överhuvudtaget kommer igång. Det första, det kommer vara att jag bjuder in dig till Edufy, där jag visar dig här. Det här är bara ett verktyg som vi använder, jag som coach och du som spelare. Jag kallar det lite Facebook för atleter, för på ett enkelt sätt kan jag ha översyn för alla spelare jag coachar. Jag kan enkelt dela med mig av jag kan dela med mig av video, ljud, text, bilder. Jag kan göra live-analyser i appen, spela in och skicka till dig, så du enkelt kan titta på dem. Du kan spela in video i hög hastighet om du vill det. Och du kan direkt till exempel spela in en swing och ladda upp den till Edufy, och jag får se den med en gång. Så det är oftast där vi behåller vår kontakt. Alltså, du ställer frågor, jag svarar, vi bollar fram och tillbaka. Därtill kommer vi också ha naturligtvis lite Skype och telefonmöten för att diskutera och utvärdera och allt sånt där. Men Edufy är liksom kärnan i det vi gör. Så det första jag kommer göra nu är att skicka en inbjudan till dig. Det är helt gratis för dig att gå med. Öppet för dig att gå med. Det finns en jättebra app, även den är gratis, om du vill göra det direkt med mobilen. Det ska finnas för alla olika plattformar och smarttelefoner där ute, vilket jag alltid rekommenderar. Jag tycker om att använda den webbaserade versionen när jag coachar naturligtvis, men är jag ute på språng och vill svara, men då använder jag också appen. Så helt gratis, du får en inbjudan, du blir liksom länkad med en gång och allt vad det är. Det är inget svårt alls, det är bara någon minuts arbete. När vi har lagt upp Edufy så kommer jag där ställa några frågor som jag, oavsett om det är golf eller fys eller om det är kombinerade, kommer jag vilja ha svar på några frågor för att få en bättre förståelse för vem det är jag har framför mig, helt enkelt. Så jag får en liten intervjumöjlighet med dig för att veta att okej, det här är spelaren jag har framför mig, det här är spelarens mål, det här är spelaren vill nå, det här är förutsättningar spelaren har att jobba med och allt sånt här. Så jag har en liten start där. Jag kommer också be dig att ladda upp ett par svingar, både när det är fys och när det är golfen, bara för att jag ska få se hur ser golfsvingen ut. Oavsett brukar vi alltid hamna kring golfsvingen. Som sagt, är det fys, ja, men då vill vi titta närmare på, jämföra fys med golfsving och se hur de hänger ihop. Är det golf, ja, men då kommer det alltid upp frågor kring golfsvingen. Och ju förr jag har en tydlig bild av vart vi börjar någonstans, ja, men ju lättare blir det för mig att gå vidare därifrån. Det är också golfsvingen som blir en av utvärderingspunkterna för vårt framtida arbete tillsammans. Nästa steg är att jag skickar dig en utvärderingsmall för de olika delarna av spelet. Det vi kommer titta närmare på i golfen är framförallt närspelet. Det vi kommer titta närmare på i fysen är lite rörelsescreens eller observationer, om vi säger så. Observationerna behöver filmas. Våra utvärderingar för spelet, de kommer bara fyllas i oss och du skickar dem tillbaka till mig. Det vi inte utvärderar direkt, det är faktiskt det fulla slaget, för det kommer vara väldigt beroende på vilken situation vi är. Utan jag vill börja med att utvärdera närspel tillsammans med fys för att se vart vi är på väg någonstans. När jag sen har samlat informationen från dig, dina utvärderingsresultat, dina mål, dina tankar, idéer, alltså det jag kallar för en intervju, men också naturligtvis dina svingar. Det kan vara så att jag rekommenderar dig att ladda upp även svingar på andra slag än bara fulla slag. Och när jag har hela den kakan, så att säga, då har vi vårt första möte tillsammans, du och jag, där vi helt enkelt går igenom, okej, det här reagerar jag på när jag ser vart du är idag, med tanke på vart du skulle vilja komma. Vi diskuterar närmare dina mål, dina idéer, dina tankar, vilket alltid är väldigt, väldigt intressant, för att sen bygga en förståelse för varandra och vart vi vill komma någonstans, hur vi vill att det ska gå vidare. Därifrån kommer vi också att diskutera lite mål, lite tankar och idéer
Och när vi är färdiga med det mötet, då har jag nog med kött på benen så att säga, för att jag ska kunna fortsätta med att planera ett träningsprogram, men också kunna bygga lite tekniska övningar, förstå vilken nivå du är på, vad du behöver hjälp med utifrån den kunskap du och jag delar med oss av varandra till. Och så ser det alltid ut, oavsett vilken coachingsdel det är. Inbjudan kommer gå ut till Edify. Jag kommer vilja att du gör ett par utvärderingsdelar så jag vet vad det är vi har att jobba med. När de är gjorda tar vårt första telefonmöte, Skype-möte eller vad det nu må vara. Vi pratar igenom vad vi har hittat, vad det är för mål och hur vi ska arbeta framåt. Och därefter bygger jag ett träningsprogram, jag bygger en idé för hur du ska gå vidare framåt. Och där börjar sedan vårt kontinuerliga arbete med att du får genomföra passen, du ger mig feedback på passen så ofta som du känner det är nödvändigt. Har du några frågor eller funderingar, då använder vi Edify för att kommunicera från dag till dag, medan vi fortsätter ha våra möten när vi behöver ha dem och helt enkelt håller coachingen levande så. Och det är som sagt ett enkelt sätt att kunna dela med sig video, bilder, text, allt vad det är, och det är det vi använder som vår grund. Naturligtvis kommer vi också återbesöka utvärderingar allt eftersom vi har arbetat med dem för att se utvecklingen. Vi kommer diskutera vad vi kan göra bättre, vad som inte är så bra som vi kommer ta bort och allt det här, precis som jag jobbar med en spelare jag har på en av mina hemmaklubbar där jag arbetar. Så det finns en väldigt grundläggande plan för hur online coaching går till. Jag är väldigt glad över hur den fungerar väldigt, väldigt väl. Det är så stora framgångar med många spelare vid det här laget. Det känns som att jag på ett säkert sätt kan säga att det finns mycket där att hämta. Jag är väldigt stolt över att kunna erbjuda online coaching som är så detaljerat, som är så genomtänkt som den här har blivit vid det här laget. Har du funderat över hur online coaching funkar eller om det är någonting som skulle fungera för dig, så hoppas jag att du har fått svar på det genom den här videon. Jag är väldigt nöjd med den nivån av online coaching jag kan erbjuda till golfare över hela landet, till och med över hela Europa. Och jag ser fram emot att arbeta med fler golfare framåt och hjälpa dem att nå sina resultat. Så länge, tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.